Hej, hej! I den här videon tänkte jag visa vad jag ska ha med mig till Thailand. Det är inte så jättemycket packning, men vi kommer ju bara vara borta i, vad blir det, en vecka. Här har vi mina fina flip-flops. Jag tror att jag kommer leva i dem där nere. Här har jag lite olika bikinis i olika färger. Här har jag en hög med klänningar, linnen och kjolar som jag kommer ha på kvällarna och när jag går till stranden. Där har jag två Levi's jeans i två olika blåa nyanser. Victoria's Secret Body Splash, solkrämer, solglasögon, pass, body lotion och lite håroljor och sånt där. Här har jag ett volanglinne och en vit tubtopp som är perfekt att ha under. Här har jag en keps och det är väldigt användbart för annars kommer jag bränna mig i hårbotten. Och här har jag en jättecool sak. Det är nämligen så att då kan man filma och ta kort under vattnet med mobilen. Så det ska bli väldigt intressant att prova. Och där har jag bara något armband jag kommer med mig. Men det var i alla fall min lilla packning. Jag kommer säkert hitta en massa mer saker, men det var det jag tagit fram just nu. Puss och kram!